Som alltid glädjande att få adressera våra aktieägare på den årliga stämman. Och jag har ett par bilder som jag tänkte visa er. Och det är ju, som vi ser, en väldigt speciell tid vi trots allt lever i. Och covid-19 har ju naturligtvis påverkat vår verksamhet under det första kvartalet i år. Även om vi vid stämman idag ska behandla 2019 så känns det ju nästan orimligt att prata om 2019 idag utan att också nämna det som har hänt under våren. Jag kan då säga att utifrån bolagets perspektiv så är jag glad över på det sättet vi har hanterat det. Vi gick ut till våra anställda redan i slutet av det januari och informerade om de riktlinjer som Världshälsoorganisationen tidigt gick ut och rekommenderade. Och ganska så snabbt så klarade vi också av att ställa om till att jobba till stor del hemifrån. Och idag så har vi lite drygt 75% av våra medarbetare som faktiskt arbetar hemifrån. Och 2/3 av dem jobbar direkt in i våra produktionssystem med hjälp av säkerställda uppkopplingar. Det är en bedrift skulle jag vilja säga i en verksamhet med 10 000 anställda i 25 länder att genomföra detta. Och det är många inom Intrum och genom våra samarbetspartner som har bidragit till att lyckas med detta. Men det innebär faktiskt att vi under den här perioden har haft vår verksamhet öppen i samtliga marknader där vi opererar. Och det har ju naturligtvis känts väldigt, väldigt bra. Vi har ju också jobbat med den interna kommunikationen. Jag har haft dagliga möten med min ledningsgrupp och vi har haft veckomöten och avstämning med alla våra... Jag har haft själv med våra landschefer, vilket har varit en viktig del. Och det är ju så, när man går in i den här typen av perioder så är det ju... Ingen har ju ett riktigt facit. Vilket innebär att det har varit viktigt för oss på huvudkontoret att också lyssna till hur det egentligen ser ut i de länder där vi är verksamma. Och jag har många gånger uppmanat våra landschefer och våra medarbetare att också höra av sig och så att säga korsbefrukta den kunskap som vi successivt har ackumulerat i bolaget under den här perioden. Jag tycker att när vi gick in i 2020 så var vi i hyfsat god form i Intrum. Vi hade levererat på ett effektivitetsprogram under förra året och hade goda förutsättningar att leverera på den målsättning för 2020 som vi satte upp 2017. Det kommer vi inte att klara av nu. Och det är ju en konsekvens av den pandemi som vi har drabbats av. Men jag vill trots allt säga att jag tycker att Intrum står starkt efter första kvartalet. Och det första kvartalet har på det sättet varit tillfredsställande för oss. Vi går ur det första kvartalet med en stark likviditetssituation. Och vi har tillgänglig likviditet per den sista mars utav 13,5 miljarder svenska kronor. Och det är naturligtvis en trygghet för oss. Vi refinansierade också bolaget vid ett antal tillfällen under förra året och är idag oberoende utav kapitalmarknaden för finansiering av koncernen för de närmsta, ska vi säga, 3 åren. Utan vi kan så att säga med våra egna kassaflöden internt försörja vår balansräkning. Och det har varit viktigt. Det vi ser just nu, det är ju en successiv öppning utav marknaderna, framförallt i södra Europa. Och där ju marknaderna i Grekland, Italien och Spanien och Frankrike har varit i en viss form av, ska vi kalla det för, lockdown. Och för oss på Intrum så är det ju viktigt att vi successivt följer med i den utvecklingen och lyssnar till vad våra de lokala myndigheterna ger för riktlinjer. Och idag så har vi faktiskt 50% av våra medarbetare på arbetsplats på sina kontor i Italien, vilket vi är väldigt glada för. Och vi har samtliga 30 kontor i Italien öppna. Vi har knappt 40% av våra medarbetare i Grekland inne på arbetsplatsen idag. Och vi hoppas både Grekland och Italien att successivt kunna öka det de närmsta veckorna. Vi ser också att domstolarna nu från och med nästa vecka börjar öppna i Italien och Grekland. De är öppna i Spanien, även om det är med betydligt lägre effektivitet än vad vi skulle önska och hoppas. Så vi ser nu en gradvis öppning av marknaderna ute i Europa. Det som har varit viktigt för Intrum under den här perioden, och vi gick tidigt ut och talade med våra medarbetare om vikten att visa empati i vår dialog med våra klienter och med våra kunder. Och som ni vet
så har vi ju någonstans runt 80 till 85 000 klienter runt om i Europa som vi hjälper med deras sena betalningar. Och vi kommunicerar nog med någonstans mellan 200 och 250 000 kunder på daglig basis i Europa som har köpt något som de har svårt att betala för. Och det har varit viktigt för oss att möta både våra klienter och våra kunder med en hög grad av empati i den här situationen. Det innebär bland annat att vi har jobbat med att förlänga betalningsplaner i en del marknader. Vi har också upphört med det vi kallar för vår fältinkassering, alltså där man åker ut och möter våra kunder. Vi har också uppdaterat vår kommunikation, både den skriftliga och den verbala kommunikationen, för att visa större empati i den här situationen. Det är helt i linje med de kärnvärderingar som vi har i Intrum och som har präglat och kommer att prägla vår verksamhet framåt. Och det är också viktigt för våra klienter att vi visar empati i en sån här situation för deras kunder där ute. Det är en del av det långsiktiga värdet i Intrum och en del av vår plattform. Vi gillar ju att tala om våra finansiella highlights eller ljuspunkter, ska man väl uttrycka det som då. Och det är klart att det första kvartalet har varit besvärligt för oss. Vi valde idag när vi presenterade det första kvartalet 2020 att också vara lite mer transparent om hur vi ser på resten av året. Vi räknar med att ha ett rörelseresultat i andra och tredje kvartalet som är i linje med det vi hade under det första kvartalet. Och vi räknar med att vara tillbaka till en något mer normal verksamhet i det fjärde kvartalet. Vi ser också, och vi tror oss se, att våra klienter kommer att ha ett ökat behov för våra tjänster framöver. Vi räknar med att vi under andra kvartalet kommer att få större volymer att ta hand om. Jag menar, det är väl många som vittnar om att sena betalningar ökar i samhället idag och att våra finansiella institutioner får mer problemkrediter att ta hand om. Det är en marknad där vi har tjänster som vi kan hjälpa till med. Det förbereder vi oss för. Så vi tror att det andra halvåret och 2021 kommer innebära en större efterfrågan på våra tjänster. Det ska vi vara förberedda på och det förbereder vi Intrum på totalt sett. En viktig fråga idag har ju varit att vi har gjort en nedvärdering av vår portfölj med 636 miljoner kronor. Och jag vill bara säga till er att det gör vi inte därför att vi har sett lägre inkassering i det första kvartalet. Tvärtom, vi har faktiskt inkasserat strax över det som är vår förväntade inkassering under första kvartalet. Men vi gör den här nedskrivningen helt enkelt att vi förväntar oss en fördröjning av kassaflödena in i andra och tredje kvartalet. Och det tar vi höjd för i vår värdering. Så man kan säga att i någon mening så är det en försiktighetsåtgärd från vår sida. Tittar vi på april så kan jag nog säga att den nedvärderingen som vi har gjort av portföljen i första kvartalet är på marginalen konservativ. Och det inkassering som vi ser under april är faktiskt något bättre än vad den nedskrivning som vi gjorde av portföljen. Det ger oss trygghet inför resterande andra och tredje kvartalet. Jag tänkte inte faktiskt uppehålla mig så mycket mer vid resultatet idag. Förutom att säga att vårt kassa, jag poängterar att vår likviditet är stark. Och tittar vi på det underliggande kassaflödet från våra löpande verksamhet så växer det med drygt 65%. Första kvartalet 2020 från första kvartalet 2019. Det starka underliggande kassaflödet i vår verksamhet är en stor trygghet för oss. Om vi sedan tittar tillbaks lite grann på 2019 och vad som egentligen hände 2019, även om det idag känns som det är länge sedan, så kanske den viktigaste händelsen under året förra året, det var det långtgående samarbete som vi etablerade med Piraeus Bank i Grekland. Det är ett samarbete vi är väldigt glada för. Vi etablerade ett samägt bolag där vi äger 80% och Piraeus Bank äger 20%. Och ser vi det som har hänt nu i Grekland så märker vi också att vi har glädje av det nära samarbetet med en stor finansiell institution i Grekland. Därför vi har dels kunnat dra nytta av de, ska vi säga, backup-rutiner och som finns på ett naturligt sätt i en bankverksamhet. Men också så att vi kan mötas upp och så i ett rent partnerskap jobba tillsammans i en svår situation. Det har varit glädje för banken och det har varit glädje för oss.
Vi har också omfinansierat koncernen förra året vid ett antal tillfällen och vi omförhandlade också vår kreditfacilitet med de med bankerna då. Det här har varit en viktig del för oss och vi har hanterat vad man brukar kalla för förfall och strukturen på vår balansräkning och göra den betydligt jämnare, vilket innebär att vi i princip är självförsörjande, som jag sa tidigare, kassaflödesmässigt. Vi kan alltså använda vårt eget genererade kassaflöde för att möta åtaganden på balansräkningen under de närmsta 3-4 åren. Och det är klart, idag känns det väldigt, väldigt skönt. Och det fanns ju många där ute som pratade om vår höga nettoskuldsättning. Och vi har en hög nettoskuldsättning. Vi brukar ju mäta det i leverage, net debt till cash EBITDA för att tala fikonspråk. Och den är ju nu per första kvartal 4,5. Långt över vår målsättning som är 2,5-3,5. Men vi tar trygghet i att vi faktiskt har omfinansierat balansräkningen och är självförsörjande på vårt kassaflöde under den här perioden. Det motverkar så att säga den höga nettoskuldsättningen på balansräkningen. Men vi har kvar vår ambition att över tid sänka vår hävstång på balansräkningen som vi har talat om så pass många gånger. Vi har också jobbat en hel del med att förenkla vår interna struktur och ha en struktur internt som mer speglar vår verksamhet. Vi gjorde en omorganisation vid slutet av förra året och den syftade egentligen till att jobba mer med skalan i vår verksamhet och vara mer, ska vi säga, mer reflekterande där på egen verksamhet, mer ska reflektera så som ni ser den, där de strategiska marknaderna är ett eget område, nämligen Grekland, Italien och Spanien. Men det som är viktigare internt är ju att vi jobbar mycket mer med standardiserade och centraliserade lösningar i företaget. Och min bestämda förhoppning är och tro är att vi genom att göra det på sikt kunna leverera en effektiv, kostnadseffektiv lösning för våra klienter som säkerställer vår egen marginal. Vi opererar idag i 24 länder i Europa. Vi jobbar med en produkt som är ganska lika mellan länderna, men vi producerar den i varje enskilt land. Jag är övertygad om att den process vi har idag kommer att leda till mer gemensamma resurser, mer gemensamma produktionsanläggningar, både när det gäller, ska vi säga, back office eller supportfunktioner i Intrum, men också när det gäller att möta klienter och kunder. Det här är ett arbete som vi accelererar i år, i 2020, men som vi påbörjade redan förra året. Det tar sig vissa uttryck. Det gör bland annat idag så jobbar vi på en IT-plattform i hela koncernen som är outsourcad. Det har vi haft stor glädje av i den här situationen, kan jag säga. Det andra är att vi har investerat i ett antal gemensamma IT-system på gruppnivå. Vi har ett gemensamt HR-system i hela koncernen. Vi har investerat i ett gemensamt telefonsystem. Vi har ett gemensamt sales-system eller marknadsföringssystem där vi följer våra klienter och de möten vi har med våra klienter. Och det här är viktiga delar i detta. Och det arbetet fortsätter under 2020. Sen är det ju också så att hållbarhetsarbetet är en viktig del för oss och det här har vi jobbat en hel del med. Vi jobbar vidare och som jag sa tidigare, våra kärnvärderingar har hjälpt oss på ett tydligt sätt under den senaste månaden att hantera den svåra kris som vi har gått igenom. Och det gör oss ännu mer, ska vi säga, stärker oss i vår övertygelse om hur viktigt detta är. Vi har talat om 3 stycken strategiska fokusområden för oss. Ett är hållbara betalningar. Ett annat är att växa genom faktiskt göra skillnad. Vi ska göra skillnad i de marknader vi är och vara en del av det finansiella systemet. Och vi vill vara en respekterad aktör med ett högt förtroende i marknaden. Det är viktigt för oss. Och återigen så är våra kärnvärderingar en viktig del av det. Tittar vi på den målsättning vi har som vi har talat om, så vill vi ju mäta nöjdheten hos våra kunder. Och det gör vi idag i en majoritet av de marknader vi opererar i. Och det är viktigt för oss. Det kommer vi att fortsätta att göra. Vi ska vara där för våra klienter och våra klienter ska vara nöjda med det arbetet vi gör. Vi vill också
minska personalomsättningen i bolaget. Och det är viktigt, va? Vi är 10 000 anställda i koncernen. I många av länderna så har vi en ganska hög personalomsättning. Och det är, jobbar vi med att få ner. Det är viktigt i våra callcenter så att vi har kontinuitet hos våra anställda. Det är en viktig del. Det jobbar vi aktivt med för att säkerställa. Och det tredje är ju att vi ska uppnå klimatneutralitet fram till 2030. Och det ska vi göra genom vårt interna arbete. Och det jobbar vi också med. Och vi följer de resor vi gör. Det kanske är onödigt att tala om det idag. För idag reser vi överhuvudtaget inte. Men det är ju trots allt en del av den verksamhet vi bedriver med verksamhet i så pass många länder ute i Europa. Jag har idag pratat många gånger om det första kvartalet och jag skulle vilja säga så här att karakteriserar det första kvartalet som ett tillfredsställande kvartal givet förutsättningarna. Jag tycker att vi är i en bra position för resten av året. Jag känner mig trygg med vår likviditetssituation och vår balansräkning. Jag tror att vi kommer att få nya möjligheter när vi kommer in i andra halvåret av 2020 och in i 2021. För jag är övertygad om att våra klienter kommer att ha ett större efterfrågan av våra tjänster när vi kommer längre fram i eftermälet till covid-19. Så på det sättet känner jag mig trygg. Jag upplever att vi har en stark organisation och jag är faktiskt på många sätt väldigt stolt över våra medarbetare och hur vi har hanterat den här situationen med covid-19. Jag känner att vi har en väldig lojalitet i organisationen och därmed känner jag mig trygg över att vi kommer att kunna leverera ett starkt och bra och stabilt resultat under 2020 trots att vi inte är igenom en covid-19-situation. Ja, där tänker jag faktiskt stanna om det inte är några frågor.